Episkt en svensk tiger. Oh, jag pratar med allt om alla. Den är jag. Jaha, jag förstår, ja. Nu vill jag ju inte gärna att ni pratar med allt om alla om det ni har sett, om du förstår vad jag menar. Nu kanske inte riktigt förstår vad du menar. Jag bara undrar om ni kanske vet namnet på kunder. Ja, jag förstår. Okej, okay. Jag ska hjälpa till med lite bra namn. Tack, det var snäll. Du springer in på kontoret med benen. Oh. Och så ger du Kim uppgifter. Den där Kim? Känner han också till det här? Jo, men självklart. Det är han som har räknat ut alltihopa detta. Ja, utpressning. Ja. Lufsen. Lufsen. Hej. Motorn fungerar inte. Vad säger du? Ja, du vet, på kommunen då har vi motorer i toalettstolarna. Men nu så säger jag att jag rrrr, bara. Här är alldeles tyst. Kanske bensinen slut. Ja, du Malten, du har i alla fall en väldigt snäll och hjälpsam fru. Känner du min fru? Mycket gullig. Gullig? Då talar vi inte om min fru. Var har du träffat henne? Här, nu. Här? Är min fru här? Vilena, jag har fått många telefonnummer av denna kommuntanten. Tack för att ni hjälper. Ja, jag har väl inget annat val antar jag, men nu kräver jag att detta stannar emellan oss. Nu skulle vi ha en bra bankkontakt också. Du kan förtjäna någon bankman som kan hjälpa oss. Hör ni nu, nu får ni ta oss. Åh herregud, du behöver inte. Du väljer själv. Nej, okej, men jag måste prata med Malte då. Jaha, Malte gick dit. Ja. Nej. Hallå, inte så lång. Han gick till toa. Mm. Jag tror hans bajs fick jättebråttom. Ja. Varför är hon så orolig? Ja, men de har ett stressigt jobb. Hon har gett oss många bra namn. Och hon är ju snäll. Det är konstigt. Varför har man en dag man är snäll? Alla de hjärtans dagen. Ja, vad menar du? Ja, varför kan man inte vara snäll alla dagar istället? Så man har en dag man kan vara arg. Man kan kalla den dra åt helvete dagen. Jaha. Malte? Ja, här. Va? Malte? Här. Har du sett henne? Vem? Min fru är här. Din fru, var jag hon här? Och jag som är på konferens i Stockholm. Har hon ringt din fru, den lilla näbbjäddan? Hallå? Hallå? Ja? Invandrartjejen har kommit på oss, Malte. Hon har jobbat som städiska på kommunhuset. Jävla utlänningar! Vi måste härifrån. Ja, vad hjälper det? Hon vet ju lika mycket ändå. Nej, vi får komma på något. Vi kanske kan utvisa henne. Ja, vi skickar henne till Italien. Där får hon ett helvete med de italienska migrationsmyndigheterna. De ger henne bara en smäll på käften och skickar ut henne på gatan. Bra. Ja, men Italien har väl samma avtal som vi enligt EU? Men vi i Sverige skiter med det om de skiter mot avtalet. Det är ju deras sak. Ja, men vad ska vi göra då? Jag känner mig ju helt utelämnad. Jag är rädd. Ja, jag måste fundera. Mm. Nej, men lämna inte mig här. Men du måste kunna att lyssna. 20 miljoner är mycket pengar. Men mor och far hade säkert heller sett att vi hade fått fart på detta stället. Och nu har vi ju chansen. Gustav. Hopp, nu lyssnar han inte längre. Ja, det är jag strax på väg ner här. Oj då. Ja, det vet vi. Vi vet Victor, han svarar inte på mobilen. Ja. Så jag tänkte ringa till firman. Du kanske har numret dit. Eller du kanske inte hinner, du kanske ska upp och guppa. Ja.
Va? Nej, nej, nej. Ja, jag kan slå upp det i telefonkatalogen. Ja. Var har du den? Där, i köket. Leta där. Ja. Var på ett ungefär i köket? Ja, det kan vara på bordet eller på golvet. Eller... Golvet? Ja. Ja, men golvet, det står ju här. Får jag ringa nummerbyrån då? Ja, nummer. Du, vad är det för nummer dit? Men är det inte bäst att vi åker härifrån? Nej, nu gör vi som vi har sagt. Vi hjälper de där utpressarna så vi får slut på det här. Mm. Vi ordnar den där bankkontakten. Ja, du har väl någon bra hållhockey på banken? Ja. Men jag är rädd. Nu går du in och pratar med dem så de låter oss vara i fred. Men tänk om min fru är där. Ja, men du får väl ljuga ihop något. Du är ju politiker. Du! Motorn fungerar inte. Va? Motorn fungerar inte på dasset. Jag tror bensinen är slut. Ja, ja, okej. Va? Alltså. Vem är det? Det är jag. Ah, du får vänta tills det är färdigt. Det var en trevlig ton du har. Och varför sa du så förresten? Sa vad? Ja, vem är det, sa du? Ja, men det kunde ju inte jag veta. Nej. Hade det varit någon annan än jag, hade du släppt in honom då? Åh, vad pratar du om? Hade det varit Malte, hade du öppnat då? Nej, det hade jag inte. Nej. Vem hade du öppnat för då? Jag öppnar väl för fan inte dörren för någon när jag sitter och bajsar. Nej, men då ska du väl inte fråga vem det är utan bara säga att du sitter och bajsar. Åh, herregud. Hur roligt tror du detta är för mig? Hade du sagt att ja, jag sitter och bajsar, då hade du inte gjort skillnad på person och person. Men det gör du nu. Ja, men snälla, jag sitter ju bara och bajsar. Ja, du har sagt det, men det är inte det vi diskuterar, utan det är ditt sätt att behandla folk. Det är ledigt nu. Tack. Du har en affär med Malte. Och jag tror inte du mår riktigt bra, Gustav. Nej, vad lufsen är. Har du Viktor inne? Du är inte den jag trodde, Gördis. Jaså? Är han inte? Vet inte om jag vill dela mitt liv och mina pengar. Han kan ringa i alla fall. Vad har du som jag vill ha? Ett rör som läcker. Jo, jag har någonting att säga dig. Hälsa så gott. Adjö. Adjö. Nej. Ja, han väl sketet där innan då. Kommunidioten. Och vem får ta hand om det? Det får VVS, Viktor. Vi har redan sålt 2 veckor på en planka. Vad är för planka? Nej, nej, nej. Hon menar att vi har redan sålt 2 veckor på ett bräde. Åh, bräde. Och kommunkingen har gett oss en bra bankkontakt. Ja, ja, jag har bestämt mig nu. Vi gör detta till ett rekreationscenter. Ja, som vi sa från början alltså. Nu hoppas jag att ni tänker på vad vi har gjort för er. Du, alltså jag frågade kommunkingen hur skulle vi kunna tacka er. Och han sa han ville ha en flaska whisky. Ja, det var ju överraskande. Killar, när vi fått banklånet då kan vi börja bygga direkt på bomsen. Mm. Det är många som har sagt, åh visst vi kommer, behöver vila. Många är trötta och uppbrända. Mm. Ja, ja, jag har bestämt mig nu, så är det bara. Mm. Lussen, Irena? Det är väl roligt att det är många som är intresserade. Ja, skitkul. Har ni redan fått snurr på verksamheten? Ja, köket är la sådär. Ja, VVS Viktor han har lovat att ringa, förstår du. Jag ringde han, jaha. Har du sett min telefon någonstans? Nej. Skit också, skulle behöva den nu. Du, Lufsen? Ja.
Om du ringer till din telefon från kontoret så hör jag var den ligger.